Betrövad med Svensson i tummen och sa till sin fru härom sist: vi har ingen bil här i rummen och det tycker jag är lite trist. Trött på besväret att löpa från kök till sopnedkast beslöt sig familjen att köpa en inomhus Volvo av plast. När nu Svensson är hemma för natten, något som sker klockan fem, slår mannen sig ner framför ratten och bilar omkring i sitt hem. Middag och steken blir skuren och utflyktsplanerna trängs. Ska vi ta oss en tur till tamburen eller åker vi kanske till sängs? Vi kunde väl fara till grannen och parkera vår bil i hans kök, säger frun och den lydige mannen låter motorn utveckla rök. I detsamma ett slag över nacken, hål i väggen, förvirring och damm. Det var Svensson som lade in backen fast han ämnade taga sig fram. Hey!